Hej och välkomna till Game Time. Hej! Idag ska Johan och Willy spela mitt och Ankis lilla spel. Men det heter Kapseljakten och ett jätterött spel. Jag har jättemycket kapseljer. Ta bort handen, Peter! Låt avsnittet börja. Por favor. Gracias, señorita. Hon är tråkig att leka själv. Jag vill. Du vill leka med mig. Åh, vad läskigt. Kom så leker vi. Kom så leker vi. Kom. Kom vi följer med. Hej. Överallt har jag gömt kapsyler som man kan hitta. Överallt har hon gömt kapsyler. Ja. Jag brukar sova där i den röda sängen. Men sova. Hur fan ska du kunna göra gamet av ankaret? Vasa hela tiden, det går ju inte. Men nu är hon tyst. Lägg dig i lådan. Jag sover där i röda sängen. Förresten, vi kanske ska presentera. Ska jag behöva vänta? Hej och välkomna till Game Time. Precis, och idag ska vi spela Anki och Pytte. Kapsyljakt med Anki och Pytte. 17 busiga spel och massor med annat skoj. Så vi sätter igång nu här och det är någon typ bajskorv här på bordet. Men hon har ju gömt alla kapsyler i röven så hennes bajs får inte plats. Hon sätter det på bordet istället. Så där såg den inte ut på bordet. Det var en bajskorv som var på bordet. Vad får du lust till att leka med nu? Knivar, cyanid, rep och lite tejp kanske. Är det inte andjakt snart? Ja, då fick du en etta. Nu får du ta en kropp. Nej, jag måste ha en hals först! Nu ska vi leka och vara kreativa, men bara på mitt sätt! Fan, hur länge har vi spelat? 3 minuter och jag är redan självmordsbenägen. Va? Det där liknande så mycket en hals, tycker jag. Kan man ha den som hals? Nej, men det är huvudet. Hon snackar som inte ens har någon hals. Vad är detta om? Det är huvudet. Vi skulle ha haft en arm på. Jag hade det innan ju. Vad är det där? Va? Tyckte du inte att det var så roligt att bygga en kotta med mig? Nej, håll käften. Följ pilarna. Okej, tack för att vi får vara med och bestämma det. Färdiga, klara till gård. Hur styr ankan sin båt? Mindpower har sett hennes ögon. Sant. Oj, en kapsyl. Jag måste få välja lugn och ro. Är det svårt, tycker du, att välja? Jag vill välja lugn och ro. Käften! Är det svårt, tycker du? Är det svårt, tycker du? Men jag måste vänta så tyst. Jag vill... Okej, nu ska vi tänka. Den röda ankan. Välj en anka bara, så ska vi tävla. Ni kan vara tyst. Ja, salami. Nu är jag helt ren. Hon är inte ren, hon är fortfarande anka. Säg inget. Ska komma från rätt rövs. Nej, jag vill inte sova redan. Fast jag blir blöt när jag är i vatten. Pytte låter hjärnskadad. Ja, hon pratar så här hela tiden och hon ligger säkert i sängen där och bara. Tänk om Pytte är pirat. Har en krok på armen som hon har kört upp. Det kan ju förklara varför Anki har så jävla ljus röst. Va? Sluta spelet nu. Jaha, slipper vi spela det? Okej. Okay. Hej och välkommen till Game Time. Igen. Du får titta på min koja fast den är jättehemlig. Jättehemlig koja, du har den mitt framför oss ju. Hallå, nu sitter du och sover. Det gör vi. Fast man kan välja någonting kul att stoppa in i låten om du vill. Bara hundar. Det är klart. Vi kör den här. På våran gård, där står en gammal får. Utan hjul och utan däck, på motorn den är väck. Ja, Terminator Anki. Det här samurajsvärdet med en kungakrona, det kör vi på. Tänk om jag hade en liten apa. Umpa, faller alla röj. Tänk om folket skulle stå och gapa. Umpa, faller alla röj. Jag tror man sjunger om sin snopp. Tänk om folket skulle stå och gapa. Okej, okay, vi hoppar vidare.
Vad vill du att vi ska göra nu? Sprängd anka vore väl gott? Ja. Ja, ska vi måla? Ja, ja. Man ska älska sin tjej varje dag i månaden. Jag ska rita Anki. Vad skrattar du? Sluta. Nu har jag ritat Anki. Varför ritar du inte nu? Vilar du dig? Jag ritade inte i en sekund. Och hon bara, va? Vilar du dig? Är du redan trött i armen? Va? Vad har du lust att rita för någonting? Willy la precis ner typ över några minuter på att rita denna. Och du bara, vad har du lust att rita för någonting? Skiter blankt i det. Så nu är den sparad. Fotoalbumet! Så det är avsnitten man kan liksom... Nej. Det är som en jävla dålig powerpoint-grej. Nej, man kan klä ut dem, kolla. Peter, det ser rätt konstigt ut med den där. Det var en lustig filur. Nu liknar du Musse Pig. Copyright-stöld. Nalle, du ser ut som med någon som jobbar på restaurang. Va? Vad vill du ha att äta för någonting? Vi har sås. Och kastrullen. Och det är kastrullen. Det enda man bara, det här var ingen bra idé. Mamma, jag ring polisen. Är det den som är diapitten? Vi trycker på det och frågar sen vad det är för något. Jag kopplar inte meningen med det. Bingo snor. Bingo är roligt. Det är lagom för vår ålder. Nu ska vi spela bingo med Ernst och tanterna. Så han, Ernst verkar vara en lycklig kille. Lycklig man, gumme. Där retar du tanterna. Varför är du så skrinklig? Är du död? Ja, bingo! Fast vi pratar för ungt för att spela bingo. Jag tycker att det är synd att Greta bröt Lobens halsen igår när hon skulle... baka! Men det var ju lite självförvållat, för varför var hon tvungen att göra den där volten bara för att imponera på oss andra? Inte 36. Så blev det den! Visst var jag bra? Vadå bra? Du fick en bricka från början, det handlar bara om tur. Det är som de som säger att de är bra i Yatzy. Har du somnat? Har du somnat? Snart är det. Vad vill du rita för någonting? Så jag ska klicka på fiskspöt. Hur? Hon har inga händer. Hon har inga tummar. Hon har ens inte vingar. Oj, nu fick vi en kapsyl. Hjälp mig. Aj. Vänta. Hon har varit typ där. Åh nej. Nej. Lyssna på musik. Jag tror bara en BH hon hade böjt. Har du somnat? Har du somnat? Och nu kör vi den här sagoboken. Ja, nu blir det sagostund. Vanten. Kan du läsa? Kan du läsa? Har du somnat? När du hör det här ljudet, då är det dags att vända blad. Vem i all världen är det som bor inne i vanten? Han pratar konstigt. Ska du säga? Jag tänkte Då kom en räv förbi. Vad sa räven? Ding, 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 ding. Och vanten bara, det är jag, Mikael Persbrandt, som bor i vanten. Kom in, ska du få en fläskläpp. Det kommer en varg in i vanten. Och så kommer ett vildsvin förbi. Och vildsvinet flyttar in i vanten. Det kan vi inte, det här är alldeles för trångt där inne. Så han Brynö får inte komma in, eller? Det är en kik, kolla. Men det var en boombox här innan. Men gå ut och gå in igen. Där är boomboxen. Ja, ta den. Vi ska ha kalas. Skynda er dit då. Skynda er dit då. Så mycket vill hon vara med. Jag är bara glad att vi tar hand om Anki. Hon känner inte oss än. Det är bra att fika när man har lekt mycket, tycker jag. Ja, mens. Det blev jättegott. Hon åt upp då. Vi har gjort typ allting. Ska vi sova nu? Jag vill ha tutten. Jag vill ha tutten. Det är jättegott med tutten, visst? Jag gillar att hon låter Ankjävlen sova med fiskedrag i sängen. Ja. Nu har vi spelat Anki och Pytte. Inte för vad sån, men det var det hemskaste spelet jag spelat i Game Time någonsin. Ja. Alltså när jag växte upp med Anki och Pytte och jag tyckte det var kul. Bara att det här spelet...
Visst, vi är inte rätt målgrupp, men det blir lite tjatigt när hon hela tiden hetsar. Gör detta! Och sen när man väl ska tänka, då bara, ja, sover du? Man blir ganska trött på det snabbt, just för det här tjatet. Mm. Annars är det roliga små minispel ändå, liksom så här, alltså bingo och sånt. Fotoalbumet, absolut. Innehållsrikt spel. Snygg design. Det är fint ritat, absolut. Det som inte rör sig. Precis. Ett bra innehåll för rätt målgrupp. Dock lite för mycket snack konstant. Pyttelätt hjärnskadad. Ja. Släpp det nu då. Nu skiter vi detta. Ja, far åt. Vänta, är Pytte och Anki samma person? Vilken plot twist.